Черт. Are you Korean? Ты курьер? You gangster? А ты гангстер? Yeah. Да. Is the goods товар with you, тебе? Motherfucker? Мотафакер. He's always with me. Он всегда при мне. What the hell is this bullshit, какого черта просрочен, мотафака? Now is not goddamn 2014 год. Тупая мотафака. Уже есть 2019. Простите. Простите. Это не моя ошибка. Я всего лишь курьер. Теперь ты убьёшь меня? It's a joke, man. Это моя работа. Sitter här i väntan, spelar lite Dota och pushar på smeker, men motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan, spelar lite Dota och springer runt och creepar, och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan, spelar lite Dota och pushar på smeker, men motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan, spelar lite Dota och springer runt och creepar, och motståndet vi slipar. I feel you, man. We sit here.